Hej, hej. Tack så mycket för att få tala på eran dag. Jag ska inte fatta mig hålla ett jättelångt tal, utan Abdi bad mig säga någonting, så att jag får väl ta tillfället i akt. Hallå. Men först och främst så är det är kallt och det är blåsigt, men det enda jag känner här idag, det är glädje, värme och liksom en fantastisk gemenskap. Och fantastisk musik, även om jag personligen inte förstår ett ord vad som sjungs. Men det är härliga rytmer. Men jag tänkte inte prata musik, utan jag tänkte prata om organisering och hur vi kan kämpa tillsammans. Bakom torget har Hammarbadet. Hammarbadet tjuvöppnade nu lite i maj, efter flera år där det har hållit stängt. Och politikerna ville spara pengar, man ville stänga ner Hammarbadet. Men tillsammans så kämpade vi, Rättvisepartiet Socialisterna, med boende här i Hammarkullen. Och man sköt till pengar och man renoverade Hammarbadet. Och nu till hösten så öppnar det igen på riktigt, vilket jag tycker är värt en applåd. Det är också den simhall i staden som varje onsdag blir en naturlig mötesplats för kvinnor och tjejer med de kvinnokvällar som är på gymmet och i simhallen, vilket jag tycker också är fantastiskt. Vi ser också, tidigare talare pratade om, jag vet inte om man är kvar, om högerpolitiken som vi nu ser i staden, när nedskärningarna börjar komma. Och vi måste vara beredda på att kämpa tillsammans igen och igen. För nu ser vi, alla vet också att barnen har kunnat gå gratis till våra simhallar och bada gratis. Det vill de borgerliga partierna, eller det har de borgerliga partierna nu tagit bort. Från och med 1 juni så kostar det igen att gå och simma. Vi har också haft gratis simskola för skolorna i Göteborgs stad. Det här upphör också att gälla när högerpolitiken får härja. Det finns mängder av exempel där vi måste gå samman och kämpa mot den här nedskärningspolitiken. För det som är rätt för oss som bor ute i förorten. Varför jag engagerar mig politiskt, därför jag bor också här i Hammarkullen. Och tittar man på statistiken så lever vi 8-10 år kortare än vad man gör i de västra delarna i stan. Vi dör 10 år i förtid för att man har helt andra ekonomiska förutsättningar och förutsättningar till ett hälsosamt liv. Därför är våra anläggningar, idrottsanläggningar, simanläggningar så viktigt för friskvården i våra stadsdelar och för ett längre och bättre liv. Men som sagt, de ska få fortsätta sjunga här, men än en gång så hoppas vi ses också när det är inte bara de här sociala aktiviteterna, utan också när vi måste organisera oss och kämpa mot högerpolitiken, nedskärningspolitiken. Tack!